Okej, vi är ju 90 nu. Alltså, det här är fan den hemskaste grejen jag någonsin gjort i mitt liv. Fy fan vad det tar på loppet. Ja, 10 till. Yo, what up och välkommen till en ny challenge. Idag ska vi göra 1000 push-up challenge. Jag kommer dö. Och timern är inställd på en timme. Julgranen är fortfarande uppe, det är för att vi är jävligt lata. Jag skulle vilja utmana två personer. Den första är det är Gibson. Han har tjatat på mig att jag ska träna hur länge som helst. Så här kommer träningsvideon. Nu är det så här att jag vet inte hur många jag klarar. Jag vet inte hur många du klarar, men kör på. Och den andra jag tänker utmana är Ben Mitkus. Chansen att han accepterar den här utmaningen, den är så närmare noll, för det finns inte. Ni som följer han vet om att han vill ha börjat träna, har börjat träna 2018, starten. Alla har nyårslöft att de ska börja träna och grejer. Så jag tänkte då att vi kör en 1000 push-up challenge. Och så får ni se hur mycket ni klarar på en timme. Det är inget måste att göra detta, men det hade varit skitkul ifall ni två gjorde detta. Och alla ni alla som vill göra det här, varsågod. Så länge ni har en timer på en timme och så kör ni på hur länge ni vill. Lycka till om ni kör den här challengen. Jag önskar er all lycka. Men nu är det så att jag vet inte om min kamera kommer bli överhettad eller sluta fungera eller vad som helst. Så ifall den skulle bli överhettad så har jag min GoPro här. Så jag kommer starta den så fort jag ser att den här blir överhettad i sådana fall. Men det är bara ifall att. Och så hoppas vi på det bästa. Eller något. Jag ska tillägga, jag har inte tränat på ett år. Och jag tycker att ni lämnar en fet like. Lämna en delning. Kommentera. Gör vad ni vill. Viss uppskattning, för det här kommer kännas imorgon. Utan tvekan. Så, nog snackat. Nu kör vi igång challengen. Jag har lånat mattan utav Evelina. För att jag känner att jag kommer vara död efter den här timmen. Jag har vatten. Jag har musiken på Spotify på datorn. Allting var fel. Jag har Spotify på tvn. Allting var fel det jag sa där. Men timern är redo. Så vi kör. Vi vill bara gå och se hur mycket vi klarar. Jag hoppas på tusen såklart, men det kommer jag aldrig. 3. 2, 1, you're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it. 5 stycken. Åh, jag är redan trött. Åh, herregud. Åh, det här kan vara det sämsta något jag har gjort. Åh, herregud. Okej. Bara 950 kvar. Positions they come in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction, 'cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Okej, vi är ju 90 nu. Alltså, det här är fan den hemskaste grejen jag någonsin gjort i mitt liv. Fy fan vad det tar på loppet. Ja, 10 till. Hundra. Bara 900 kvar. Lägg av. Åh, gud vad jobbigt. Det känns som mina bröst ska explodera någonting. Åh, shit vad de är pumpade. Åh, herrejäklar. Åh, shit. Jag hoppas verkligen du, Jesper, och du, Ben, gör denna. Fy fan, alltså. Det här är hemskt. Bokstavligt talat hemskt. Men jag ligger plus 3 minuter nu, för jag måste göra 100 stycken på 10 minuter för att klara den här challengen. Åh, herregud. Men nu är jag rädd att kameran ska sluta fungera för att den blir för varm för att spela för länge. Men vi håller tummarna. Annars blir det riktigt jobbigt för min del här. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Det kan se jättelätt ut, men det är fan inte lätt. Ja, det här var den mest idiotiska idén jag någonsin gjort i hela mitt liv. Så, för guds skull, lämna en like. Ja, jag klipper lite, jag har inte gjort någonting än. Jag är fortfarande på 120. Jag behöver hämta andan.
Så gå in och kommentera på Bens senaste video att han är utmanad i 1000 push-up challenge utav Skating TV. Så är ni fan kingar och drottningar om ni är tjejer som kollar. Glöm inte att lämna en like på den här videon. Jag känner att jag behöver massa likes nu. Oh, herregud. Okej. Tiden rör på sig, vi måste fortsätta här nu. Say your body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah they say that she's a latch. Yeah the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands on education. So I need a private session if you get what I'm saying. And they say she's not easy, no she's complicated. 150! Åh herregud! Tiden är knappt in för mig. Och jag kommer bli tuff alltså. So the game I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Show me. 200! Åh herregud! Åh för fan vad jobbigt! Okej, kameran slutade spela in. Men jag stannade inte mycket längre därifrån. Den är på 24.54. Jag var på 220. Jag klarade 20 till, så 240. Ni behöver inte tro mig. Men alltså, oh shit, alltså, jag kan inte hålla den alltså, det är helt omöjligt. Okej, det här är tiden jag stannar på. Vad jävla tur det är, för att hade jag gjort de här sista minuterna och sen märkte att kameran inte spelade in, då hade jag nog fan stängt kameran i väggen. Det här var den hemskaste challengen jag någonsin gjort i hela mitt liv. Jag kommer aldrig om detta. Ja, jag hoppas ni tror mig i alla fall, för det... Jag är så helt ärlig, jag stannar där. 20... Shit. Bara 6 minuter typ. Efter kameran stängde av sig. 20 till. 240 stycken. På 35 minuter. Gå in på Bens senaste video och skriv att han är utmanad i 1000 push-up challenge. Jag är likadan på DJ-Pos kanal. För det här var inte en rolig challenge. Det här var allt för den här videon. Så hoppas ni har skit på vecka eller dag. Och så sprider vi kärlek. Eller något. Så jag klarade 240 stycken. Det var mycket mindre än vad jag trodde. Jag trodde jag skulle klara minst 500. Men oj, så fel jag hade. Men tyckte ni i alla fall jag gjorde ett bra försök. Så lämna en like. Dela klippet och så kan ni lämna en kommentar. Så får ni ha det bäst. Peace out.